Radio Siljan blir första radiokanal i norra Europa att sända en energiväderrapport. Tanken med det är att påminna om att solen och vindkraftverken är miljövänliga och förnyelsebara energikällor. Och energiväderrapporten för Siljansbygden den här gångna veckan visar att det har blåst relativt kraftigt, vilket också har gynnat vindkraftsproduktionen här i Dalarna. Vi kommer inte rabbla kilowattimmar, utan vi kommer att visa hur stor del av hushållens energibehov då, som man hade kunnat få dels från vinden och dels från solen. Då. Så att den kommer att visa upp hur mycket tappar vatten eller hur mycket el som vi hade kunnat få från en solenergianläggning. Bakom det hela finns GävleDala energikontor och ett EU-projekt för omställning mot förnybar energi. Bidragen har ju styrt det här en hel del också, så att nu är det solcellsanläggningarna då, för elproduktion som är vanligast och mest populära. Och det är väl en enklare installation där också när man kan koppla direkt på elsystemet. Ni kanske får lov att sätta upp någon liten egen anläggning på taket här snart. Ja, det skulle väl kanske passa. Vi får väl fråga Jan i vilka riktningar vi kan sätta dem så att det blir rätt också, så att vi får in massor med energi. Hoppas vi.